Det här är ju egentligen tanken att det ska inspirera människor till att våga prova. För vi har haft ett projekt som heter Kunskap att välja. Vi tycker att det är viktigt att man får den kunskap man, så att man vet vad man tackar ja eller nej till. Därför har den här filmen varit som en inspiration till att man får veta vad man kan använda BankID till och sådär. Jag tycker vi tar och kollar. Vi kan kolla på en sekvens av filmen. Du har säkert hört, har du Swish, betala med Swish, du kan swisha mig. Swisha snabbt med din mobil eller surfplatta. Det är ett allt vanligare alternativ till kort- och kontantbetalning. Du har säkert sett skylten betala med Swish plus ett mobilnummer. Mm. Jag tänkte på, förutom filmerna, visst har ni mer material också? Jag har tagit fram som ett stöd som man kan använda. Så det är PowerPoint-presentationer som man kan använda och använda dem och utgå ifrån. Sen kan man ju såklart lägga till och ta bort det som passar sin egen grupp. Grejen är att jag hittade som fin animerad del just för att förklara hur man betalar med kort i en betalterminal. När vi var ute så var det en del som var analfabeter, så att då var det extra viktigt att det blev tydligt. Vi har ju jobbat en hel del ihop med Seniornet. Seniornet är egentligen en ideell organisation där äldre lär äldre om IT. Så det är jättebra tycker vi. De har bra koll på både vilka saker som behövs och hur man lär ut. De förstår liksom de som de ska lära, så det är riktigt bra. Knepet då, för att få någon som är lite skeptisk kanske att våga prova då? Jag har haft lite olika knep. Ja. Kanske är så att det är under fikastunden när man dricker kaffe och fika lite, att man får den här tiden att prata om vilka intressen man har och vad man faktiskt kan hitta på internet, och så att man egentligen lockar fram det som man tycker är roligt. Börja med det som är roligt. Ja, det är det bästa tipset någonsin. Eftersom vi är två stycken så blir det lite extra kreativt, tror jag. Ja, att vi är två tycker jag är jättebra. Men sen så tycker jag också att vi är också väldigt bra på att vara ute och träffa våra målgrupper. Vi är... försöker att ta in vilka problem och möjligheter som de har, just för att vi